Enhetsomvandling längd. Innan ni tittar på den här videon så behöver ni lite förkunskaper. Jag har lagt upp en länk som heter enhetsomvandling längd trappstegsmodellen på min OneDrive under mappen inför omprov. Där ligger ett Word-dokument med lite länkar. Titta gärna på den först. Hur kan vi jämföra längdenheter? Vi måste ju såklart omvandla dem till samma enhet. Det är lite svårt att jämföra decimeter och millimeter om vi inte har samma enhet. I den här trappstegsmodellen så den ser ut så här. Jag har ritat upp dem. Så jag har skrivit 56 decimeter här. Och sen 580 millimeter där. Med hjälp av trappstegsmodellen så kan vi omvandla till alla de här olika enheterna. Och sen kan vi jämföra dem. Ni måste inte omvandla till alla. Utan ni kan välja en enhet. Ni kanske omvandlar millimeter till decimeter. Eller decimeter till millimeter. Och det räcker. Då kan ni ju jämföra dem. Men bara för att visa hur den här trappstegsmodellen funkar. Så omvandlar jag till allihopa. Så får vi se. 56 decimeter. Då har vi trappan här. Decimeterna står ju där. Det är entalet som du ska skriva på den enhetsplatsen. Så har du 56 decimeter. Då är det entalet som ska stå på decimetersteget där. Så skriver jag den där. Och sen 5:an måste stå på trappsteget innan. För 5:an representerar ett större värde. Och vi har större värden ju längre upp på trappan vi kommer. Så vi har 56 decimeter. Resten fyller vi med nollor. Då ska vi se vad det blir i meter. Tittar vi här. Meter. Vi har 5 stycken meter. Kom ihåg, det här är alltså nu är det här på entalspositionen. Så då kommer vi ha 5 meter. Vi har 5 hela meter. Så den på trappsteget under, det kommer vara liksom våra tiondelar. Då måste vi sätta ett decimaltecken där. Det blir liksom, där kommer decimaltecknet. 5,6 meter är alltså 56 decimeter. Och sen, den här behöver vi inte kanske fylla i, för vi har ju redan våra decimeter. Centimeter, då tittar vi här. Då är det här alltså vår entalsposition helt plötsligt. För nu tittar vi på hur många centimeter har vi. Då är den på entalspositionen. Då kommer vi ha ett decimaltecken där. Så 56 decimeter är alltså 560,0 centimeter. Så. Och sen när vi kommer till millimeter, då samma sak där. Är det millimeter vi tittar på, då är siffran här, då ska det stå på entalspositionen. Så då har vi 5600 millimeter. 5600 millimeter. Och hade vi fortsatt här, då hade det stått 0,0 där också. 580 millimeter, det är de vi ska jämföra här. Millimeter, vi är alltså där. Vad har vi för ental? Då har vi 0 i 580. Då ska den nollan stå på millimeterplatsen om det är millimeter vi har. 8 hamnar på trappsteget över. 5:an hamnar på trappsteget över det. Så hur många meter är då 580 millimeter? Då tittar vi på meter. Fyller in med nollor där vi inte har några siffror. Vi har inga meter. Hela meter alltså. 0. Och där kommer ju då alltså decimaltecken. För det här är vårt ental. Vi tittar på meter. Hur många ental har vi? Inga. Då måste det bli säga kommatecken. Jag menar såklart decimaltecken. Och sen 5, 8. Tydlighetsskull kan jag skriva ut nollan där. 580 millimeter är alltså 0,580 meter. Hur många decimeter är 580 millimeter? Decimeter. Kom ihåg det här nu vårt ental, för vi tittar på hur många decimeter vi har. Vi har 5 hela decimeter. Och allting efter det kommer att bli decimaltal. Vi har 5,8.
Och nollan kan vi gärna skriva i för tydlighets skull. 580 millimeter är 5,8 eller 5,80 decimeter. Hur många centimeter är det? Tittar vi på centimeter. 8 har vi på entalspositionen, så allting efter det kommer bli decimaler. 8 på entalspositionen och så ska 5 vara innan där. Och så har vi då 0, vi har inga millimeter. 580 millimeter är alltså 58 centimeter. Och millimeter, här behöver vi inte omvandla för vi har ju 580 från början där. 580. Nu kan vi jämföra de här två, för nu har vi omvandlat dem. 5,6 meter, 0,58 meter. Då är ju den större. 56 decimeter och 5,8 decimeter. Här har vi 56, här har vi bara 5 och lite till. Bekräftar också att den är större. 560 centimeter kan vi nu jämföra med 58 centimeter. Och det bekräftar igen, då är den mycket större. I millimeter, 5600 millimeter och 580 millimeter. Så den här bekräftar igen att den här är mycket större. Då ska vi jämföra 56 decimeter och 580 millimeter. Så ser vi nu här att 56 decimeter är mer än 580 millimeter. Går vidare här, hit bort. Jag kan flytta den här lite. Samma metod här. Nu ska vi jämföra 0,42 meter och 400 millimeter. Jag kan ta den lite dit så man ser båda. Yes. 0,42 meter. Okej. Hur många meter har vi? Inga. Det här är så vårt kommatecken. 4, 2. Då fortsätter vi där. 4 och 2. Nu står det 0,42. Och vi börjar ju från meter. Vi har 0 meter. Och vad har vi efter det? 0,42. Ska vi fylla i med nollor där det inte står någonting. 400 millimeter. Då har vi alltså millimeter. Vårt ental där är den där nollan. Den hamnar då där. Och den hamnar då där. Och på meter så har vi inga. Det kan vara lite tydligare bara skriva ut nollan. Då jämför vi. Här har vi redan svaret. För det är det vi jobbar med. 0,42 decimeter. Tittar jag på decimeter. Då har här varit ental. Så jag har 4 hela decimeter. Och efter det så kommer det lite decimaler. Och då står det 20. Centimeter. Då är det här vårt ental plötsligt. Så har vi då en 10 innan där då. 42. Som är på centimeter. Det där är vårt ental. Då kommer decimaltecknet där. Och så har vi inga millimeter där. 0,42 meter är alltså 42 centimeter. Och hur många millimeter? Det är vårt ental. Så vi har alltså 420. 4, 2, 0 millimeter. Här ser man ju också att för varje steg vi hoppar så blir värdet 10 gånger större. Varje position är värd 10. Så därifrån dit får vi 42. Därifrån dit, då får vi 420. Ju mindre enheten är, desto större kommer värdet vara. Vi behöver fler. Och så tittar vi på den här också. 400 millimeter. Hur många meter är det? Det här är vårt ental. Inga hela meter. Efter det så kommer det decimaltal. 400. Vilket jag också kan bara skriva som 4. Men för tydlighets skull, då går det jättebra att skriva så också. Decimeter. Då är det där vårt ental plötsligt. 4. Och hur många centimeter har vi? Inga och inga. Så 4 hela decimeter.
centimeter. Då är det där vårt ental. Ental, tiotal, inga hundratal. Så vi har alltså 40. Vi är på centimeter nu, så där kommer decimaltecknet. 40 centimeter. Och hur många millimeter är det? Det behöver vi inte omvandla, för vi hade ju millimeter från början. 400. Så. Med hjälp av den här jämförelsen så kan vi plötsligt svara på frågan: vad är större, 0,42 meter eller 400 millimeter? Kollar vi här. 0,42 meter och 0,4 meter. Okej, 4 är samma där. Då måste vi titta på nästa position. Här har vi 100-delarna. Vi har inga 100-delar. Här har vi 200-delar. Så den här kommer ju vara större. Det kanske blir lite tydligare när man jämför med decimeter här. 4 och sen lite till. 4,2 decimeter. Och här har vi bara 4 hela. Vi har inga decimaler där. Så det bekräftar också att den är större än den. Vi jämför samma enheter. Centimeter kan vi också jämföra. 42 centimeter och 40 centimeter. Då är den större. Om vi vill kan vi jämföra millimeter. 420 millimeter var den och 400 millimeter. Så det bekräftar också att den där är större. Så när ni omvandlar så här hade det kanske räckt 0,42 meter och då omvandla den till meter. 0,400, 0,42 eller för tydlighets skull till och med 420. Det blir ännu lättare att jämföra. 0,420, 0,400. Då är den större.